Gunnar, det är Håkan Rasmus Tore som har tagit ledningen efter honom. Tror vi att vi har Tim Stefan Tille. Ja, det har vi. Den är lite tajtare om andra tillplatsen. Det är Albin Svensson och Adam Wik som sida vid sida. Det händer något. Albin ramlar. Rasmus leder. Tim Stefan Tille jagar på. Det är inte jättelångt fram till Rasmus. Vi har den sista kurvan kvar. Vad ska hända? Det är Rasmus som spelar till. Rasmus har någon cykelängsledning och får före Tim. Sen har vi Douglas Bomar, vi har Adam Wik, vi har Albin Svensson.